omgångar utan fotbollsallsvenskan. Vi är igång. Och då menar jag samtliga omgångar. Halvstam faller. Här är Friberg med sin vänster. Den är bra, för här borta är Boache som tar ner fint och avslutar med vänstern. Rakt på Valdimarsson dock. Ja, jättefint inspel av Friberg och som får använda sin. Kliver förbi Söderberg. Ska han avsluta själv också? Nej. Alexander Johansson istället. Som skjuter där och det är bra räddning och det tyder i mål. Halmstad leder. Granat 1-0. Boll på mittpunkten. Och vi gör oss redo för avslutande 45 då. Där gulklädda Elfsborg är på jakt efter först. Granat får fram den där till Alexander Johansson. Utmanar han ännu. Vilken dragning han gör. Och så kommer Valdimarsson ut. Och Johan Larsson räddar. Ja, men det går undan. Han får chansen, Alexander Johansson. Den sitter om att hitta instick, hitta inlägg. En stor prövning för dem. Det kommer inte bli lätt där. Du. Han får tillbaka den. Här kommer första målet för Lodeo. Jajamensan, 1-1. Fram vinner boll och så är det en 3-mot-2 situation som... Ja. Ja, här kan det bli mer av. För här kommer Gudjonsson. Och här kommer returen Söderberg. Och 2-1 för Halmstad. Har vi sett. Bra boll. Kommer här mot Ondrejka. Ondrejka får passningen från Johan Larsson. Ja, han får den faktiskt i Beidou till sist ändå. Och han klackar den! Här är Ocken som är det 3-1! Bra mål. Så kommer här igen från Hult den här gången. Och nu kommer Ondrejka fram! Ska han göra 4-1 här? Jajamensan! Ondrejka igen. Johan Larsson lägger in i en andra läge på Ockels och en räddning igen. Mot Nilsson Säfqvist. Ja, det kunde vara förra säsongen. Här går undan för Ockels och här Michael Beidou. Bra räddning av Malcolm Nilsson Säfqvist. Larsson med hörnan. Holmén. Och här kommer femman. Ja, för Ondrejka. Oj. Kassen. Saneli. Römer! 6-1! Har ni sett? Ja, det var en märklig match det här, Petter. Det var egentligen fram till Elfsborg gjorde 1-1 så var Halmstad hade kontroll och Elfsborg var inte speciellt bra. Ja, det är inte så mycket att prata om egentligen. Vi sa innan matchen att det blir en mental påfrestning idag och kunna bryta ner Halmstad. Men de ska inte få komma hit och diktera någonting utan... Vi ska spela det systemet vi står för och det spelet vi gärna vill ha här på hemmaplan med mycket intensitet och attackera deras backlinje i stort sett hela tiden. Det är väl allt vi inte gör egentligen i första halvlek. Sen loggar vi in ordentligt i andra halvlek, framförallt med våra offensiva spelare som är otroligt duktiga i andra halvlek. De vill ha bollen, mycket rörelse. Får de inte bollen så är det en ny rörelse som gör att vi är svårslagna. Det kändes som att någonting hände där efter paus. Jag tror att det blev 4 mål på 8 minuter exakt. Men ja, vad sa ni i paus? Det måste ju varit något snack där inne, va? Ja, det är klart det var det. Men folk tror att det flög grejer och skreks och ropades. Men vi var väldigt överens om att det var inte bra nog i första halvlek. Och någonting vi inte kan sätta våra namn under alls. Det får inte hända att vi agerar så på hemmaplan. Och det gällde alla 11. Så att inga hårda ord utan bara en rejäl uppryckning som krävdes i andra halvlek. Och det tycker jag att vi tar åt oss väldigt, väldigt bra och levererar som du säger. På 8 minuter så har vi vänt matchen till en ganska säker seger.
Har du varit med om det förut, att man gör så många mål på så kort tid? Nej, inte den typen av islossning. Det har jag nog faktiskt inte varit med om. Men det är klart att det blir en väldig islossning och otroligt skönt. Och när vi får igång våra offensiva spelare så vet vi att det kan hända lite vad som helst. Och så till sist då, 4 raka segrar. Det är en härlig form, får man säga. Hur går tugget i laget? Nej, men jag tycker vi har varit jätteduktiga på att lägga förra matchen bakom oss och inse att det är en ny uppgift som väntar nästa helg, nästa omgång. Så att det är superhärligt att vi kan rada ett par segrar, men nästa måndag mot Sirius så betyder det ingenting. De kommer inte bry sig om att vi har 4 raka, och det tycker jag att vi har varit bra på att acceptera och inte ta med oss något övermod in i nästa match, utan tvärtom hårt arbete som har tagit oss till 4 segrar. Tack! Får givetvis gratulera Elfsborg och Jimmy till en formidabel andra halvlek idag. Jag tar givetvis matchen utifrån vårt perspektiv, och då har vi ju en mer eller mindre helt perfekt första halvlek, där vi taktiskt sett sitter och får matchen precis dit vi vill och dit vi önskar, och har en stor kontroll på händelserna. Bortsett från någon chans i slutet av halvleken, vi ställer in 1-0. Får också ledningen i matchen, som vi skapar oss ett gyllene läge inför den andra halvleken. Släpper in 1-1 efter dryga 50. Och 2-1 kommer väldigt snabbt. Och sen efter det så får vi ju inte stopp på någonting. Och det att sitta och försvara det, eller att släppa in de målen vi gör på så kort tid, eller att förklara det. Det är ju också oerhört svårt att så här på studs efter matchen komma fram till någon vettig förklaring till det. Ibland är fotboll väldigt, väldigt märkligt. Och psykologin och energin skiftar. Och idag så i andra halvlek så får vi helt enkelt inte ordning på vårt försvarsspel överhuvudtaget. Och då kan det gå så här mot ett bra lag. Tack så mycket. Jimmy Thulin. Jag instämmer med första halvlek. Jag tycker Halmstad gör det väldigt bra. Det vi pratade om i halvlek var visst att det vi har tränat på under veckan och även efter Mjällby-matchen, att när vi möter lag som försöker stänga vissa ut, och vi måste börja löpa kanske egentligen ännu mera, även om inte tempot är där, måste vi själva ta initiativen som spelare, och framförallt att försöka möta den går och spela på den som går och inte på den mötande spelaren som gjorde i första halv. Då vann ju Halmstad bollen, de fick omställningar, de vann fler dueller än vi gjorde och förtjänade också en ledning. Så det är det vi pratar om, att någonstans också vilken identitet har vi som lag på hemmaplan med alla supportrar, att vi måste kliva fram nu och ta ansvar för den här situationen vi satt oss i. Men också säga då att Halmstad gör det väldigt bra, det blir svårt för sig i första halvlek, men då måste vi driva spelet på ett annat sätt än vi gjorde kanske första, där vi ofta spelar på närmsta spelare och åkte på omställningar och också inte vann till många dueller i matchen, som gör att Halmstad förtjänar ledningen där. Sen givetvis så är det många individuella prestationer, det är bra lagspel, hur vi vänder, passningarna sitter mycket, mycket, mycket bättre och tydligare i andra halvlek, men det är också för att spelarna är tydliga mot varandra. Man tar initiativ, då är vi också tydliga om vem vill ha bollen och vilken yta man har bollen i. Första halvlek är det väldigt tveksamt, men det är inte så enkelt som att säga att det handlar bara om oss, utan också att Halmstad hittar sätt att få ner tempot på, så att vi inte tajmar det till ett par år. Så vi är väldigt nöjda och på hemmaplan här nu, efter 2 fina hemmamatcher, flera spelare måste göra sitt första mål, Jakobs prestationer, både assist och målen, hur han har kommit till rätta både till höger och vänster. Speluppbyggnaden och vändningar tycker jag är väldigt, väldigt bra i den här matchen, så att vi är glada över det. Ja, inte alls någon bra första halvlek, tycker jag. När vi spelar på hemmaplan måste vi komma ut med mer energi och liksom tro på oss själva, för vi har ju gjort det bra och tagit 3 räcker vinster innan. Men vi är lite tveksamma och kör inte direkt, känner jag. Så gör det 1-0 målet och sen blir det lite shaky kanske, men sen får vi ett bra snack i halvtid och sen kör vi ju som fan i andra halvväg.
Jag frågar Johan samma fråga, men vad pratar ni om i halvlek där då? Vad sa Jimmy? Ja, men han säger ju att vi inte kan visa oss upp på det sättet vi gör i första halvlek när vi spelar på hemmaplan. Vi måste liksom få oss med publiken och ja, men njuta att spela fotboll och köra, inte hålla någonting tillbaka, och det gör vi mycket bättre i andra halvlek. Och vi också får, när du får det 1-1 målet liksom och får publiken med, så kör det ju. Och sen att det blir en 6-1 vinst, det vet jag inte, det är ju jätteroligt såklart, men vi försöker hålla lugnet också, för vi har en viktig match igen på måndag i Sirius som blir tuff också. Ska ju sägas att Halmstad var nästan nära att göra 2-0 här, och sen några minuter senare så helt plötsligt stod det 4-1. Hur kan det bli så? Ja, det är en bra fråga. Känslan är ju, om Halmstad har gjort 2-0 där, så tror jag det var svårt att ta 3 poäng i dag. Men sen får vi 1-1 målet, och Halmstad, så är det Halmstad, det blir lite shaky istället. Och så gör vi det ju jättebra, och får till mycket växtspel och kombinationer. Ja, men vi lirar liksom fotboll i andra halvlek, och sen Sessult blir det 6-1, så det är skönt. Stämningen här på arenan, vad säger du? Ja, fantastiskt i andra halvlek. I första halvlek var vi inte där, men det är ju skönt att fira med publiken efter matchen. Det var länge sedan efter 2 bortamatcher nu, men skönt att vara tillbaka på Borås Arena. Och så mål för din del. Viktigt såklart att få in en liten boll där. Ja, såklart. Första för säsongen är alltid lite speciellt, och ett viktigt mål att få sig liksom för att man det släpper lite. Så ja, det var skönt att få göra mål. Det gillar vi ju, oss offensivspelare, så det var nice. Stort tack, grattis. Tack.